ja, vi har pratat lite stadsdelsnära aktiviteten, Playdays, nästa utveckling och sådär. Och då kände vi att steg ett för det här, det är ju faktiskt att vi måste ju dra jämnt med ishockeyverksamheten och ta liksom, vad kan vi göra tillsammans? Och sen så har vi den ständiga utmaningen också, att hur når vi fler? Jag tror att fler skulle kunna njuta av den här idrotten. Och jag tror framförallt andra grupper som tjejer har varit en utmaning. Det är en ojämlik och ojämställd klubb. Det är positivt. Det är där att någon måste våga säga det. Samtidigt leder vi Svenska Damhockeyligan. Vi har fler tjejer någonsin som vill till klubben och vill börja med hockey. Spelarna har bättre förutsättningar än någonsin, men fortfarande är det som det ser ut. Vi har dålig mångfald inom klubben, vi ser att det är låg grad av mångfald inom sporten och vi har en stor utmaning som tråkligen. Potentialen är ju att, tittar man i ungdomstrend så hockeyn är inte riktigt med där. Det här är som e-sport, fotboll, basket. Så vi vill ju ha hockeyn där. Sen hur vi bryter ner det till våran verksamhet här. I det här lilla distriktet som har, det är en annan fråga. Och det är klart att den resan måste vi tillsammans titta på i sådana. Vi har en liten plan. Vi har ju pengar varje år från Bauer, så vi har ju sett ut att det finns utrustning i varje arena. Runt om i Gävle och i Sandvikens ishall. Så det är också en sån här grej. Ja, helt plötsligt så har vi suddat bort den problematiken, att det inte finns utrustning. Då har vi tagit bort den. Och kan vi sätta en ännu mer unik modell tillsammans här i Gästrikland, för det är ju bra för att det är litet och tajt. Det liksom gör ju det lättare att det hade kunnat vara Småland, och då hade det varit 20 mil mellan städerna. Jag är säker på att om man sätter sig in i hemmaplansmodellen så finns jättemycket på den som går att knyta ihop till det vi pratar om nu. Och då blir det liksom en tydlighet i det också. Så, för hemmaplansmodellen har ju bara ett enda syfte, att skapa glädje och få fler att spela hockey. Och det är det vi pratar om här också.